Uppgift nummer 10. Förenkla sådär. Så vi börjar med A. F av A plus H. Minus F av A minus H. Så om F av X är lika med X upphöjt till 2. Så har vi F av A plus H är lika med A plus H upphöjt till 2. Alltså det här är vår X om man säger så. Förenklar vi det eller multiplicerar vi det. Så har vi den kvadreringsregeln, så A upphöjt till 2. Och därmed 2 AH. Och därmed H upphöjt till 2. Den andra, vi har F av A minus H är lika med A minus H i parentes upphöjt till 2. Nu har vi A upphöjt till 2, kvadreringsregel igen. 2 AH minus 2 AH. Och därmed H upphöjt till 2. Sätter vi in då den här först, så har vi A upphöjt till 2, och därmed 2 AH, och därmed H upphöjt till 2. Så tar jag med den nu, så har vi A upphöjt till 2, så tar jag med 2 AH, och därmed H upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2, och därmed 2 AH, och därmed H upphöjt till 2, så tar jag med A upphöjt till 2, och därmed 2 AH, alltså negativ före. Sen så tar jag med H upphöjt till 2. Så ni ser den och den försvann, eller noll, inte försvann. Så har vi 4 AH. Där B. Så. F av 3 plus H. Så drar jag med F av 3. Dividerat med H. Om F av X är lika med X upphöjt till 2, därmed 5X. Börjar vi först med F av 3 plus H. Vi pratar om, det här är vårt X, alltså det här är X. Och det här är också X. Så har vi 3 plus H i kvadrat, och därmed 5. Multiplicerar 3 plus H. Multiplicerar vi kvadreringsregel, så har vi 9, därmed 2, och multiplicerar med 3H, och därmed H upphöjt till 2, och därmed multiplicerar in 15, och därmed 5H. Förenklar, så har vi 9 plus 15, det är 24, och därmed 6, 11H, och därmed H upphöjt till 2. Nu har vi F av 3, så har vi 3 upphöjt till 2, och därmed 5 multiplicerar med 3. Så har vi 9, och därmed 15, är lika med, vad blir det? 24. Nu ska vi sätta in dem. Har vi F av 3 plus H, då har vi 24. Och därmed 11H, och därmed H upphöjt till 2. Subtraherar med 24. Dividerar med H. Har vi där. Den här blir 0. Så har vi 11H. Och därmed H upphöjt till 2. Dividerar med H. Och för vi gemensam faktor, så har vi H. 11 plus H. Dividerat med H. Så har vi 11 plus H.